Andreas, jag vet att du är den som inte gillar långa viloperioder mellan matcherna, men nu har du haft två långa uppehåll inför de senaste vinsterna mot Västerås och Tingsryd. Hur är det egentligen? Alltså, den här gången tycker jag att det har varit bra. Vi har fått anammat de saker som vi har behövt göra med lite tid och låter det ta tid att sjunka in och inte vara så direkt på nästa uppgift. Och det har varit bra den här gången och det har också gett oss en... Det har gett oss en lugn i gruppen, tycker jag. Du, det defensiva spelet har ju verkligen fungerat de två sista matcherna. Hur mycket kan man tillskriva målvakten Erik Hanses just det? Ja, det är klart att det kan man en stor del såklart. Han är ju, målvakten är ju alltid en stor del. Gör man de här räddningarna i början av matchen som man gjorde mot Tingsryd, då sprider det ett lugn i laget. Och, samtidigt är det jag förväntar mig av en målvakt. Det är därför han står där. Laget har vi också gjort några förändringar i försvarsspelet, eller rättare sagt så har vi hittat mera rätt och börjat förstå vad vi ska göra. Så det där är som ett kugghjul, man kuggar i varandra. Men stor del i det har han, absolut. Du börjar hitta formerna för det defensiva spelet. Nu väntar vi på det offensiva. Ja, jag tycker att det offensiva var bättre nere i Tingsryd. Det kunde ha blivit 3-4 mål till. Vi var starka med pucken och så vidare. Det är powerplayet som har varit inte bra. Nu fick vi bara en utvisning med oss sista minuten nere i Tingsryd. Så vi fick inte träna på det någonting. Jag tror nog också att får vi till det, då kommer det se riktigt bra ut. Och när man ser på skadeläget så har det varit en hel del skador på sistone. Och nu har du fått in Tobias Eriksson från AIK. Hur tror du han kommer att bidra till det här laget? Han är ju en kille som har varit med på den här nivån och är ju rutinerad på det sättet. Skicklig med pucken, har bra lösningar. Det syns på träningen idag att han har ett moget spel och ett lugn, och det är det vi är ute efter. Patrik Karlqvist imponerar. Han leder poängligan i Hockeyallsvenskan. Vad har du att säga om hans betydelse för Modo Hockey? Han har ju skills som inte många har. Alltså han kan göra saker med pucken som inte ens många spelare i SHL klarar av att göra. Det visste vi. Nu börjar han också vara i en fysisk kondition som han aldrig har varit förut. Och då går det hand i hand. Sen har han själv bestämt sig att han vill bli en hockeyspelare och bli så bra han. Och det är ändå där det hamnar om i slutändan. Jag tycker han haft en dipp fram till förra matchen. Vi fick skruva upp honom lite och förstå att det gäller att tävla varje dag. Nu ser han ju riktigt fin ut igen. Du, många nya har ju fått chansen. Jag tänker på Wernbloom, Alba, Berglund. Har du någon kommentar till just att det lyckas ganska bra för de unga killarna? Vi har ju spelat 14 juniorer som har spelat. Det är ju skitkul, men samtidigt lite mycket kanske. Kommentaren är att de ofta så klarar en bra hockeyspelare som har bra grunder klarar av att höja sig till nästa nivå. Och det är kul att se att de här killarna gör. De höjer sig när de kommer till oss. Och det betyder att de tränarna på juniorsidan gör ett gott jobb med dem. Och de här killarna sitter och väntar och får chansen och får 3-4 stycken chansen. Då sitter de andra killarna i juniorerna och väntar. När jag får chansen, då jävla steget är inte så långt borta. Och det här är som ett frö som sås, och det är det Modo behöver just nu. Och det tycker jag båda väldigt gott för framtiden. Så att återväxten är helt okej? Okay. Ja, men den är fantastisk. Det finns otroligt mycket rå talang eller rå potential, ska jag säga, som vi måste ta vara på. Och det är vårt ansvar och uppgift att göra. Du, om du fick beskriva ditt lag idag med några ord, vad skulle du säga då? Ungt, glatt och utvecklingsbart. En dryg fjärdedel är avverkad nu av Hockeyallsvenskan. Ni ligger på 10:e plats med det är 16 matcher, 21 poäng. Hur skulle du vilja sammanfatta plus minus den här första fjärdedelen? Ja, det var en lite berg-dalbana. Jag tycker inte det har satt sig riktigt. Det börjar sätta sig nu. Jag tycker första, ända fram till någon vecka eller två sedan, så tycker jag inte att man har skruvat och försökt hitta vägar. Men samtidigt så har jag haft en stor förståelse för att det tar tid. Vi är ett helt nytt lag. Som jag sa, vi pratade om juniorerna. Det är egentligen bara märket på bröstet som är SHL, va? Allt annat är nytt. Och den processen har väl jag vetat om hela tiden, att den kommer ta lite tid. Och därför har man haft ett väldigt stort tålamod med individer och med laget. Och
berg- och dalbana fram till nu, men jag känner att det börjar sätta sig lite för. Vi vet lite mer vad det är vi möter och vad vi är i för miljö och så vidare. Och anspänningen börjar släppa, så att jag tycker vi har det bästa kvar. Och nu väntar AIK hemma. AIK som ni slog borta på Hovet. Hur ska ni kunna ta en ny trepoängare mot dem? Ja, nu ska vi inte spela som vi gjorde då i alla fall, för det var en svängig match. Vi gjorde en fantastisk sista period. Men det vi har gjort på slutet med bestämdhet och noggrannhet, men ändå en jäkla fart i spelet. Det är de sakerna som, att varje individ kommer till match och fokuserar på sin uppgift, och då blir det bra. Då får vi önska er lycka till. Tackar.